Vi fortsätter böneserien och får idag tala om Guds rikes bönen. Jag nämnde förra gången att Jesus hade två saker som går som röda linjer genom hela hans undervisning. Det första var Fadern, och det kommer då fram också i det första bönämnet där vi ber att Gud ska få vara kär för oss. Helgat var det ditt namn. Och sen märker vi att Jesus talade så väldigt ofta om Guds rike. Det var ett kärt tema för honom. Tiden är inne. Guds rike är nära. Omvänd er och tro det glada budskapet. Det är så han börjar sin undervisning. Och så visar han hela tiden vad Guds rike är. Han förverkligar det. Han konkretiserar det. Han lever ut det. Han öppnar Guds rike för oss. När Jesus säger det här, Guds rike är mitt ibland er, Guds rike är nära, så då var det som att hur ska vi säga, det var ett otroligt dynamitartat stoff. Man hade ju väntat i år och dagar, sekler, på att Messias skulle komma. Man såg ju hela tiden hur livet gick sönder. På det personliga planet, i familjer, sjukdom, krig, alla möjliga saker i tillvaron. Och man väntade på Messias som skulle hela. Och så kommer alltså Jesus och säger, nu är det här. Och så visar han hela tiden i sitt liv vad det innebär att Guds rike är nära. Han helar. Han upprättar livet. Han redar upp människor. De börjar leva på ett alldeles nytt sätt igen. Han förlåter synder. Han botar de sjuka. Han driver bort det onda. Så då är det inte att undra på att när Jesus då säger åt sina lärjungar, som svar på frågan vad som är det viktigaste de ska be om, så säger han, be att Guds rike kommer. Och att Guds vilja får ske, som sker i himlen, tack och lov, men att den också får ske här på jorden. För det här är alltså en parallellism. Det är inte två olika böner, utan det här hör ihop. Det märker man också när man studerar det judiska bönelivet. Det betyder jättemycket för mig att sen jag skrev den här prästmötesavhandlingen fortsätta att borra lite mer i den judiska bakgrunden. För att det bönämne som Jesus ger var på ett sätt inte alls unika, men samtidigt helt unika. Det var sådana begrepp som de kände till, och det är helt naturligt. Det visar ju på trovärdigheten i vittnesbördet i Bibeln. Och samtidigt var det helt unikt. Det är för att Jesus, han är den som uppfyller de här sakerna. I den så kallade Kaddishbönen som man bad på den tiden, så bad man så här till exempel. Tillkommer ditt rike, sanningens och fridens rike, på detta att alla människobarn må uppfyllas av din heliga vilja. Så där ser vi den här parallismen. När vi alltså ber att Guds rike ska komma, då ber vi också om att Guds vilja ska ske. Ja, varför det? Ja, därför att Guds rike inte alltid sker på den här jorden. Och så är det ju, det vet vi. Och det säger också Bibeln. Jag tycker att den bibliska verklighetsförklaringen är så skön på den punkten att den visar att livet är härligt och fint, men att livet samtidigt är förstört, fördärvat på så många olika sätt i vår tillvaro. Vi har skapelsen, vi har syndafallet. Men så har vi då upprättelsen i Herren Jesus Kristus. Det innebär alltså att vi kunde säga så här helt kort att det finns en mening med livet. Men det är inte mening med allt i livet. Det finns inte mening med allt. Då skulle inte Jesus ha behövt komma överhuvudtaget. Och Jesus skulle inte ha gett oss det här bönämnet.
Men nu får vi säga, det finns en mening, men det är inte mening med allt. Men det kan bli en mening där Jesus får komma in, och det ska sen när han kommer tillbaka slutgiltigt, så ska hela tillvaron vara fyllt av Guds vilja. Och därför så är den här bönen tillkommer ditt rike och bönen om Guds vilja. Den gäller både någonting som finns redan nu, men samtidigt någonting som ska ske. Vi ber om att Guds rike ska ske redan här och nu. Men vi ber också om den här stora dagen, Maranata, när Jesus Kristus ska komma tillbaka. Det finns ett begrepp som jag tror kan hjälpa oss mycket när det gäller bönelivet, men också livet överlag. Och det är det här begreppet att Guds rike är redan här, men inte ännu. Guds rike är redan ett faktum, men det är ännu inte. Det skyddar och bevarar oss så att säga från både från framgångsteologi, när det ska vara välsignelse i allt och vi kommer att få bönesvar på allt. Men det skyddar oss också från motgångsteologi, där man tror att ju mera prövningar och svårigheter det är, desto mera välsignade man av Gud. Nej, det finns en väg däremellan som är Guds rike och som är Guds vilja, där vi ropar ut att må Guds vilja ske redan nu. Och samtidigt är vi smärtsamt medvetna om att vi fortfarande lever i en söndag tillvaro och att allting inte blir helt. Också en människa som blir botad fysiskt som ett svar på bön kommer ju kanske förr eller senare att dö i alla fall i en sjukdom. Så är livet bara. Men den här bönen vill alltså fylla oss med hopp. Och att vi ska redan nu få se mer av Guds möjligheter och Guds välsignelse. Och att Guds rikets genombrott ska få ske i vår tillvaro. Som ett utflöde av det som Jesus gjorde när han skickade ut sina lärjungar. Att nu är mig given all makt i himlen på jorden. Nu ska min makt spridas. Och den sprids bland annat genom bönen. Genom att vi ber denna bön. Och då kastas vi in i den första, in i böneformen. Det första böneämnet gav oss böneformen tillbedjan. När vi ber om att Guds rike ska komma och hans vilja ska ske, så blir det helt naturligt för oss att börja gå in i förbön. Vi börjar be för grannen som har sjukdom. Vi ber för våra städer och våra kommuner. Vi ber för landets president och riksdag och regering. För kungen där man har en kung. Vi ber för missionen, för församlingslivet om väckelse och förnyelse. Och förbönen, den kan förekomma i många olika sammanhang. Den kan förekomma där i den enskilda kammaren, i vår enskildhet. Den kan förekomma i en grupp. I samband med den här böneserien också. Den förekommer i familjen. Mellan äkta makar. Tillsammans med barnen. Vid barnets säng. Den förekommer inte minst i kyrkans förbön. Och förbön är så viktig. Den är så viktig. Ja, Luther han säger till och med att världen består på grund av de kristnas förböner och Guds goda ordningar, påstår han till och med. Det är mycket sagt. Paulus uppmanar oss att gå in i förbön för länder och folk och regenter och så vidare. Förbön är uttryck för kärlek, brukar jag tänka, för omsorg. Ni vet, när någon berättar någonting svårt för oss så kanske vi säger, jag ska tänka på det. Jag ska hålla tummarna för dig. Tänk att få säga, jag ska be för dig. Eller får jag be för dig?
just där du står. Vi behöver inte göra det så invecklat. Det kan ske när du står där mellan hyllorna i en supermarket och någon berättar om sina problem för dig, så kan du där be. Man behöver inte sluta sina ögon och ta en beställd böneställning, utan du talar ut några böneord. Bön är inte så. Vi behöver inte göra bön så andlig. Den är väldigt vardaglig. Jag har upplevt att det är väldigt få människor som säger nej när jag frågar dem. Känns det naturligt för dig att jag ber för dig? De flesta upplever det som omsorg och som en, att vara föremål för kärlek. Förbön är diakoni på knä, sa en föreståndare för diakonisanstalten i början av 1900-talet. Förbön är diakoni på knä. Och förbön, den kan ske på så många olika sätt. För mig är den allra vackraste och finaste och vad ska vi säga, mest innehållsrika skildringen av förbön. De här fyra männen som bär den lame mannen fram till Jesus. De bildar ett bönelag. De tar tag där i den här bädden på vilken mannen, den lame mannen ligger. En i varje hörn. Det var många som tyckte synd om den lame mannen säkert. Men det var fyra som hade honom på sitt hjärta. Och så är det ofta med förbön. Vi får någonting på vårt hjärta. Gud lägger genom sin ande någonting på vårt hjärta. Som vi vill och kan och ska be för. Förbön drivs av kärlek till medmänniskan och tro på Gud. Kan man också säga. De hade tro på Jesus. Och de hade kärlek till sin medmänniska. Och så bär de honom fram till Jesus. Det blir lite motstånd där också. De möter folkmassa som är och folkträngsel. De måste gå upp på taket till och med och göra hål i taket. Och lite kamp som vi ska tala om sen i slutet av den här serien. Men sen så överlämnar de honom åt Jesus. Förbön att överlämna åt Herren. Men tillbaka till den här stunden när de tar tag i det här bönämnet så att säga. När de tar tag i den här bädden där mannen finns. Då skulle det inte ha blivit i någonting. Om en av dem skulle ha lyft upp den här bädden ordentligt. Eller de två på högra sidan. Han skulle ha rutschat ner. Ibland kan det bli så när vi är en grupp som ber att någon av oss upplever sig väldigt andesmodig i sin bön och ber för allt och alla. Det finns ingenting mer för de andra att be för. Eller så kan det vara så att en annan fortsätter att be för samma sak som om den förras bön inte skulle ha betytt någonting. Och på den här punkten kan den här fyra bedsbönen lära oss en väsentlig sak. Det är att samarbeta. Vara lyhörda både för varandra och för anden. Och det kan innebära helt enkelt bara det att vi kommer överens om att nu ber vi för någonting speciellt. Och så blir vi stilla en liten stund. Istället för att sätta igång en bönekörgång så blir vi lite stilla en stund. Lyssnar in, vad vill du helige ande säga? Det kan räcka bara också med ett ord. Och jag har upplevt det här så välsignat så många gånger. Framförallt när man har varit en människa som har gått en alfakurs och kanske en del har varit lite främmande för att be för någon annan. När man säger det här att nu får man inte be något mera än två meningar. Så är det som om bönelivet skulle frigöras på något sätt. Och så kan det bli så att den ena ber en mening och så fortsätter den andra och så fortsätter den tredje och så fortsätter den fjärde. Och så kompletterar man varandra och så bär man liksom bönämnet fram till Herren. Jag tänker nu på ett tillfälle när en person som jag tror aldrig hade bett högt tillsammans för med någon annan.
ber en mening som går rakt in i min egen livssituation som han inte alls kände till. Jag rörs nästan fortfarande när jag tänker tillbaka på det här. Så viktigt var det för mig den stunden. Så det här kan vara ett sätt som ni kan tillämpa sen nu i tillämpningen också idag när ni i gruppen ber för varandra. Att det här, var lyhörd för anden och lyhörd för varandra. Låt det bli ett samarbete. Så böneformen, det är förbön. Och det här bönens väsen, vi ska titta lite på det här andra också, mycket kort. Det finns mera att läsa om det i boken. Den är epikletisk. Det betyder med andra ord, vi behöver andens hjälp. Det finns en bön i nattvardsliturgin som betyder epikles, där vi ber om att anden ska komma. Vi ber om andens hjälp. Och det var faktiskt så att de första kristna också har en version där de ber, tillkommer ditt rike, så ber de, kom du helige ande. Det betyder samma sak. Att be om den helige ande, då kommer också Guds rike. Bönetonen är Maranata. Vår Herre Jesus, kom redan nu, men kom också på himlens skyar. Vi väntar på den dagen. Den första prepositionen var tillbedjan. I förbönen så ber vi för andra. Känslan då? Jag har nämnt den. Det här bönämnet, det fyller oss inte med modlöshet. Så blir det om vi upplever den här bönen, ske din vilja, som någon form av underkastelsebön som man använder som man gör i islam till exempel. Att vi ska underkasta oss Guds vilja. När det hänt någonting hemskt, en olycka, så kan man också ibland se i dödsannonser, ske din vilja. Och så tänker vi att allt som sker här i livet kommer från Gud. Men det gör det ju inte. Men den här bönen, den fyller oss med hoppfullhet. Det är den lyckliga bönen som bibellärare Erik Wärnspång skrev på sin tid. Därför att den fyller oss med Guds möjligheter. Som kristna vi possibilister, brukar jag tänka. Vi ser Guds möjligheter också i det svåra. Och därför kan man prisa också Gud i det svåra. Och ära honom. Inte för olyckan som har skett. Och inte för att någon har synda. Utan för att Gud har möjligheter att göra någonting också av det svåra. Så hjälp, hopplösheten fylls vi av. Inte hopplöshet utan en känsla av hoppfullhet. Hoppfullhet. Kroppshållningen, den har vi lite nämnt redan, det är att sträcka ut sina händer. Kanske ibland konkret och få lägga handen på någons axel. Vi frågar, får jag lägga handen på dig? Och de flesta upplever det som omsorg. Men man behöver förstås inte göra det heller. Men ändå handlar det om detta att vi sträcker oss ut och vi ber för andra. Kanske i en upprestställning. Eller också sittande och vi sträcker ut våra händer. Och så till allra sist ännu det här passet. Vad säger det här då om vad bön är? Jag har nämnt en bönesamarbete. Bönesamarbete. Watchman Nee var en kinesisk kristen som led martyrdöden. Och han skriver så här att bönen är för Guds vilja som järnvägsrälsen för lokomotivet. Lokomotivet är fullt av kraft. Men om det inte finns någon räls så kommer det inte fram. Bönen bereder väg för Guds handlande och vilja. Vi lägger ut rälsen för Guds vilja på något sätt. Och han fortsätter med att konstatera att bönen inte förändrar Guds vilja utan snarare uppnås det som Gud vill ha uträttat. Det förunderliga är ju att Gud vill samarbeta med oss människor på så många olika sätt. Och vi har sagt också att bön är också samarbete med varandra. Vi är lyhörda för varandra.
Vi är lyhörda för Gud, för hans ande. För Gud har gett oss sin helige ande som en hjälpare i bönelivet. Så bön är samarbete med Gud. Det är också ett samarbete med varandra. Fördjupningsmaterialet den här gången. Det finns alltså mera material här i boken. Här finns mycket mer sen om den här problematiken med ödestron och livets mening. Jag skriver mer om den här paradoxen redan här och inte ännu, som går igen i allt. I kunskapen och synen på församling och kyrka och på helgelsen och när vi ber för sjuka. Jag skriver också mer om att direkt be för de sjuka. Och hur ska man se på förbön för de döda? Och så har jag också en bön som Martin Luther bad, som man använde på hans tid när någon var sjuk i församlingen. En väldigt intressant sak. Hur man konkret bad för de sjuka. Och så ger jag också här möjligheter att läsa lite mer om hur vi konkret kan göra så att kyrkobönen i gudstjänsten inte blir någonting som vi läser, utan där vi gemensamt också där samarbetar med varandra och med Gud. Så, vi ropar ut, också böneropar den här gången. Tillkomme Gud ditt rike. Ske din vilja, så som i himlen, låt den också ske här på jorden. Nu också konkret, i bönen, i gruppen, i ditt liv, i din vardag, i min vardag. I Jesu namn. Tillämpningen i gruppen, så det här handlar den här gången om att skriva ner några förbönsämnen som ni sen kan föra vidare till församlingsledningen, och inkommande söndag så kan man där be för de här förbönsämnena i församlingens gemensamma gudstjänst. Och sen har jag här ett förslag på hur man personligen kan be för en annan människa. Ni vet att när vi ska be för en annan så är det svårt att inte veta ibland vad ska man be. Och för mig har det blivit så viktigt att få be utifrån bönen Fader vår. För jag vet ju då att jag är på säker mark. Jag ber utifrån det som ligger på Jesu hjärta. Så att be utifrån bönen Fader vår. Så jag föreslår att ni ska använda den modell som finns här och tillämpa den på något sätt. Och när ni sen konkret frågar varandra att får jag be för dig? Ni kan bilda en liten rund ring kring den som ni ber för. Och så ber ni då. Det är utifrån den här fyra hörnsbönen. Inga långa böner, utan korta böner fulla av samarbete. Gud välsigna er.